Ingmar Bergman uppgav i sitt testamente att han ville låta auktionera ut sitt bohag och nu har det blivit dags. På Bukowskis i Stockholm kommer den världsberömde regissörens tillhörigheter att säljas till högstbjudande och man har funnit några riktigt intressanta objekt. Bland annat schackspelet som användes i klassiken Sjunde inseglet. När vi hittade schackpjäserna så hittade de en liten anspråkslös kartong, pappkartong. Och sen vi tittade närmare då så ställde upp de här pjäserna så visade det sig att den vita kungen saknades. Och det kändes ju lite tråkigt att det inte var komplett. Men det visade sig att det kanske fanns en lösning på EVD. När vi senare på kvällen satt på Fårö och tittade på Sjunde inseglet så i slutet, när det är ungefär 10-11 minuter kvar av filmen, så sitter riddaren och inser att spelet nog är förlorat när han spelar mot döden, det här schackpartiet som filmen handlar om. Och sveper sin mantel över schackbordet och välter alla pjäser. Bland annat så ser man hur den vita kungen åker ner och går sönder. I nästa klipp så är kungen hel igen. Då har döden ställt upp pjäserna och schackpjäsen är hel. Och då börjar man ju tänka, aha, hur är det här? Står det här till? Jo, självklart så har man ju det sista scenen man tar innan han sveper sin mantel över schackbordet. Och gör han det då 4-5 omtagningar så går vi kanske den vita pjäsen så pass sönder att det är inte lönt att spara den. Och antagligen så slängs den eller försvinner på något sätt. De övriga sakerna tar Ingmar Bergman med sig hem. Men känns det lite ruskigt att ha dödens eget schackspel där hemma? Kanske det här sängbordet kan vara något? Här antecknade regissören några riktigt sömniga tankar. Ja, fascinerande är ju att det är ju som ett stort anteckningsblock där han då har snabbt och under senare delen av sitt liv haft det som någon form av anteckningsblock eller anteckningsbok. Och gjort, det är ju fragment av drömmar som finns kvar när man vaknar på morgonen. Och det har ju alla det av något slag. Jag själv lever med ett post-it-block bredvid sängen där jag skriver ner de här fiffiga idéerna som jag tror att jag har varje morgon tills man läser vad man verkligen skrev. Men här finns det väldigt mycket anteckningar och det står både rädd och jag sätter upp en operett och det finns massa små anteckningar. Det jag fastnar mest för, det är Saraband, står det med stora bokstäver. Och då vill jag gärna tänka mig att han har vaknat en morgon och kanske håller på med filmen, eller det kanske är det som är startskottet till att göra filmen Saraband, att han kommer på att namnet uppenbarar sig till honom i sömnen, i drömmen. Och drömmar har alltid varit viktigt för Ingmar Bergman.